Då ska vi se. Ser du? Mm. Här är solen. Oj, vad de flyger runt. Ja. Mm. Hamnar de i rätt ordning då? Ni ser här uppe om ni har lagt dem i rätt ordning. Nu har du... Går det bra, Moritz? Så då får jag nog göra lite längre. De har inte gjort det i rätt ordning. Ja. Där. Mercurius. Venus. Vad händer om man gör sådär? Då säger jag lite fel där uppe. Det är fel. Det är fel då? Ja. Det blir röd, ser ni att den blir röd den där? Ja. Det är rött runt. Så står det där att det är fel. Nu kommer det någon sån här reklamgrej där. Packa det upp. Och sen ska det vara Jupiter. Och den. Och den. Vi gjorde rätt. Gjorde ni rätt? Ja, jag tror det. Bra.